Hej och hjärtligt välkomna ombord på Ship of a New Story. Skeppet som skapar de nya berättelserna tillsammans för världen och för oss tillsammans här. Vi befinner oss idag på elfärjan Aurora som går mellan Helsingborg i Sverige och Helsingör i Danmark. Vi har ett otroligt vackert böljande hav framför oss och vi befinner oss mitt i den här spännande regionen. Vi sänder idag live på Folkemödet och vi kommer också att sända under Almedalen som är om några veckor. Idag så är rubriken för den här panelsamtalet De globala målen, världens mål på danska, och grunden för ett regionalt samarbete. Och att det här formspråket som de globala världens mål är och att de kan ge en uttryck och ett stöd för oss här i den här regionen för att uppnå dem genom regional samverkan. Vi har fokus på den här panelen med hållbart byggande, byggmaterial, cirkulära metoder och att hålla oss i de resurser vi har för vår natur. Regionens tillväxt är viktig för nationalstaten och för regionen. Vi befinner oss ju i en region där det är natur, kultur, urban miljö som möts och som också ska samverka tillsammans för en framtid och för en samtid. Jag tänkte ställa en fråga här. Kan vi skapa regional samverkan baserat på våra gemensamma mål genom att använda naturen som grund och se bortom nationalstaten och regionen som en helhet? Det är liksom ingångsfrågan. Hur vi kan göra detta? Kan vi skapa regional samverkan? Jag har med mig idag, jag själv heter Janet Andersson och jag är moderator för den här fantastiska panelen. Jag arbetar som hållbarhetsgeneralist och verkar väldigt mycket för att ta tillvara och bevara och omhänderta de naturresurser vi har. Och det kan mynna sig i byggande, men det kan också mynna i mig själv som liv eller som i andra organisationer. Jag har med mig en fantastisk panel här idag som ni ska få lära känna. Jag kommer att lämna ordet över och då vill jag att mina kära gäster börjar med att berätta vem är du? Vad du jobbar eller vad du gör? Men också ta med frågan, vad tror du behövs här i regionen för mål 11, hållbart byggande? Jag börjar med dig Kubele. Mm. Välkommen! Tack! Jättekul att vara här. Mitt namn är Kubele och jag är nyexaminerad från Malmö universitet. Och har nyligen skrivit en examensarbete som heter Återbruk av byggmaterial, en cirkulär process, vilket har med det här ämnet att göra också, hållbarhet. Ja, frågan. Jag upprepar frågan igen. Tack. Ja, tack. Välkommen ombord, säger jag. Tack. Ja, men, vad tänker du kring möjligheter för det regionala samarbetet? Vad är det för system som behövs inom just byggmaterial och återcirkulering? Ja, svaret är ganska komplext tror jag. Vi behöver ganska mycket, men ett av dem tror jag på, och bland det viktigaste är medvetande. Att göra de här fysiska gränserna till inte så fysiska gränser, om jag kan säga det så. Men exakt. Och även i olika nivåer. Dels i en nivå där jag och Selin befinner oss i en akademisk nivå. Men också inför sen i det yrkesverksamma livet, tänker jag. Tack. Jättetack. Välkommen ombord. Tack. Jag lämnar över ordet till Kristina. Du får också berätta vem du är och introducera oss. Jag jobbar som samhällsstrateg i Helsingborgs stad. Och det är ju som ni alla vet en av Europas mest innovativa städer. Vi har ju varit med i en tävling där. Där kom vi tvåa. Så nästan ända hemma var vi där. Men vi är en av Europas mest innovativa städer. Och vad behövs? Jag jobbar då med cirkulär ekonomi och jag är strateg och funderar mycket på projekt. Vi vill vara med i projekt där man samordnar olika intressen så att man kommer framåt tillsammans. Och då är vi mycket intresserade av sådana här gränsöverskridande projekt inom EU till exempel. Så vi har haft två stycken EU-projekt igång som handlar om cirkulär ekonomi redan. Och nu så kommer vi gå in i
nästa år så kommer vi att gå in i ett stort överskridande interregprojekt ihop med Danmark och danska kommuner som vi ser jättemycket fram emot, och det handlar just om cirkulärt byggande. Och det är väl de här typerna av samarbete som behövs, tänker jag. Ja, men exakt, och där har du konkreta projekt, och du nämner också att ni har varit, men också att ni har något att se fram emot. Och vi tar upp den tråden vidare lite mer konkret i vad det här projektet kan innehålla och vad det behövs för det. Tack så länge. Vi går över till Celine. Mm. Hej. Hej. Celine heter jag, och jag vill också tacka för att jag får ha möjlighet att vara här idag tillsammans med er. Jag är en arkitektstuderande som också har avslutat mitt tredje år nu. Studerar i det Kungliga Akademi i Köpenhamn. Och har då avslutat tre åren nu med en akademisk uppgift. Där ämnet också är i tätt relation till det vi ska prata om idag. Mm. Hållbarhet, återbruk, och som både jag och Kubela har valt att fokusera på lite precis kanske verktyg för att kunna bidra, förbättra och skapa intresse för alla aktörer som är närvarande i denna bransch. Och det är jättekul att vi har just Sverige och Danmark med oss här på olika sätt, just från akademikersidan där. Så jättevälkommen ombord. Tack. Ja. Så lämnar jag över till dig, Jonas. Ja. Ja, vem är du? Och hjärtligt välkommen. Jonas Nilsson heter jag, och brokigt förflutet. Jag har träffat Kristina i Vinnova-projekt tidigare. Det har varit jättetrevligt. Just nu, jag står med byggkläderna på mig. Jag håller på att bygga Sveriges första trampakalkhus som är byggt på en kolljärnhusgrund. Så att det är återvunnen husgrund, och den kan återvinnas igen. Verkligen återvinnas, inte som en betonggrund som du hackar sönder och har som fyllnadsmassa, utan vi kan flytta hela husgrunden och bygga ett nytt hus. Men som sagt, vi håller på att uppföra detta nu, så att vi tittar på det här med hampa. Det kan vi odla i Sverige, det är på gång i Danmark. Vi ser en ny gryende industri. Man har släppt förbudet att odla hampa, det är industrihampa man odlar nu. Och det är enormt mycket applikationer, många användningsområden för hampa. Så att, och jag känner det som den lilla människan, en liten vanlig person. Vi måste skapa vår framtid, och jag kallar det för House of Hope. För att vi lever i en värld med många utmaningar. Men det är också så mycket entreprenörer, tänkare, uppfinnare. Så att då gör jag lite verkstad av detta liksom. Jag har samlat ett otroligt spännande gäng visionärer och doers omkring mig. Eller omkring, jag har förmånen att ingå i detta community. Så nu bygger vi ett hus. Mm. Och var är huset någonstans? Det finns i Saxtorpsskogen söder om Landskrona. Så att det här huset ska jag jobba sen när det är färdigt. För jag vill entusiasmera och skapa passion och intresse hos folk. Och sprida det ur ett sätt där vi kan dela med oss. Precis. Tack så jättemycket att ni är här. Fantastiskt kul. Jag tänker så här, de här globala målen som vi har och världens mål, de bygger ju också på regionala system och krafter som skapas i detta. Där vi tillsammans driver frågor som kanske ger lokala initiativ eller som ger ett intresse eller som skapar ett interregprojekt. Så de globala målen är ju också ett språk som vi har tillsammans. Men hur skapar vi regionala system som kan liksom verka naturligt för de här globala målen? Det här området som vi väljer just idag är mål 11, som då innebär att göra städer och bosättningar, de ska vara inkluderande. Mål 11 säger också att de ska vara säkra, de ska vara motståndskraftiga och hållbara. Och i detta målet så ligger det ju väldigt mycket frågor och mycket utmaningar, men också många möjligheter att det är detta vi ska uppnå. För vi befinner oss ju här i den här Öresundsregionen där vi verkligen har en byggtradition, där vi har tagit tillvara naturresurser. Vi har byggt i både dansk och svensk sida i hela regionen med material från naturen i form av lera, i form av tegel. Här har varit tegelbruk, här har varit taktegelbruk också i väldigt, väldigt stor utsträckning. Och sen hade vi ett skifte där vi
skiftade själva byggmaterialens härkomst och började föra in syntetiska material och andra typer av material. Mm. Och vi står i ännu ett nytt skift där, vad är det för nya material som ska komma? Mm. Och redan där är det. Så jag tänkte egentligen att vi skulle börja i där vi börjar, så att säga. Vad tror ni om regionens möjligheter för att använda byggmaterial som finns nära här? Vad tänker ni på dem? Nu kör vi så här, vem som, jag pekar inte, utan är det någon som vill säga någonting kring det lite kort? Det är en fråga jag delar med mig, just kring byggmaterial och regionen, de möjligheter vi har kring det, att hitta detta för framtiden. Ja. Ja, alltså det är hur man kan främja samarbetet mellan länderna över sundet här, yeah, främst materialmässigt. Det är ju, vi har ju begränsade resurser likt alla andra länder i världen, och kan de material som finns befintliga i Sverige kommer ju inte alltid att finnas kvar. Och, så det gäller ju egentligen att ta vara på de material som redan finns byggda, yeah, som inte har en jättelång livslängd, identifiera och lokalisera detta både i Danmark och i Sverige och ha en överskådlig blick över vad har vi redan som står ute i staden. Likt mycket annat så har vi ju redan, jag menar, en fantastisk bro som binder oss samman och vi är så nära. Mm. Och bara det här med att vi har inte gränsen inom Europa längre. Där vi ska kunna skapa bättre kommunikation och bättre kontroll över vad vi egentligen har ute i staden, som sagt, det är materialmässigt. Och då menar du ju också att det här att vi ska ta jungfruligt material, där behöver vi inte börja, utan det finns ju idag en möjlighet att redan nyttja det som finns bebyggt och som är använt och nyttja det. Är det någon mer som vill haka på den här? Kristina? Ja. Jag tänker ju som Bill Gates att det är betong som är en stor utmaning, och då tror jag att ett sådant företag som Skanska som finns i den här regionen har visat på en möjlig lösning med sin grön betong där man använder återvunnen betong mycket och blandar in, och där kan man ju delvis börja lösa problemen, tänker jag. Sen Helsingborgshem och så hittat en lösning där man tar vara på, alltså när man river så tar man vara på och sågar ut stora de här plattorna, betongplattorna. Och då måste man ju begära av de som ritar de nya husen att de använder det här materialet, och då måste kanske det här med digitalisering och klassificering, att man kan garantera kvaliteter och sådana saker, det är processer som man måste arbeta med, tänker jag. Ja, det är precis att varje i byggprojekten vid en rivning till exempel, att den är digitaliserad själva den, och att varje material får ett möjlig härkomst för att sen kunna återanvändas igen. Där pratar du just om system som både tekniska system men också då som behövs för att kunna garantera kvalitet till exempel. Mm. Jag tänker liksom att de här klassificeringen måste vara exakt samma som när man använder nya material. Alltså in i det här som man kallar för AMA, bygg-AMA. Och hur skulle vi kunna skapa det på för hela regionen? Den är ju, kan vi hitta ett gemensamt klassificeringssystem? Ja, det kanske man inte behöver i och för sig, men jag tänker mycket att man ska jobba med pilotprojekt och så, tänker jag. Och jobba med just sådana här EU-projekt och så kanske. Men jag är inte säker på att det behöver vara gemensamt, men det måste vara samma som de nya materialen. Ja, precis. För att bli en stora volymer inom den här branschen. Men jag är precis, det här är intressant, det här du nämner att vi ska kunna, det som redan finns ute, det har du nämnt Celina, och också att vi då vid rivning använder de blocken så att de igen blir en ny väg. Om vi tänker, vi pratar om nya material, om vi ändå ska, vi behöver använda oss nya material, jag tänker, där kanske du vill komma in lite Jonas, vad är de nya materialen om vi inte kan använda de som redan finns igång, så att säga, även om det är ett bra exempel. Ja. Vill du nämna någonting om nya material?
Ja, alltså nya material. Jag tittar mycket på biomaterial så att säga, och där är ju enorma möjligheter med de problemet jag märker nu när jag bygger ett hus. Ingen har byggt så här innan och alla står och kliar sig i huvudet och hur gör ni egentligen? De har inte kunskapen, så vi är egentligen de som går före och testar och ser att det funkar. Så att, men tittar man ner i Frankrike så bygger de ju, där är det de i 10-15 år före oss. Hela OS-byn nu som byggs för Paris OS kommer att byggas med biologiska material. Man har ett politiskt beslut att 50% av alla publika byggnader i Frankrike ska vara av biologiska material. Där kan vi sträcka oss till en region som faktiskt också överskrider att vi är, befinner oss i en region här som vi kan dela med oss av detta och att ha det här, se ett ständigt utbyte av kunskaper och erfarenheter. Vårt mål är ju att få över den här kunskapen. Mm. Detta huset jag bygger ska ju vara ett bevis, inte bara papper och tabeller, utan kom in i huset och upplev det. Knacka på väggarna och mät och upplev det med alla sinnen. Jag tror att också att vi behöver ta det här stora klivet. Vi vet att det är billigt med jungfruligt material jämfört med återbruket eftersom det inte heller finns så implementerade system för detta. Och kan vi, som vi har nämnt här lite, att hjälpas åt över regionen så är det ju bara ett plus. I det här examensarbetet jag har arbetat och utvecklat så har jag även tagit fram och jobbat på en idé där man kan, också tillsammans med Celine som hon har varit inne på liknande, att kunna identifiera och registrera de här materialen som inte används och att kunna lättillgängliggöra detta för aktörer i byggbranschen och även få in det tidigt i ett planeringsskede i byggprocesser. Mm. Och detta skulle man kunna göra någonting som skulle kunna vara över regionen, alltså över sundet tänker jag också. Och därför behöver vi allting som kan främja och hjälpa för den här utvecklingen, rent även regel och lag. Ja, precis. För att någonstans finns det ju... Kristina? Ja. Ja. Ja, jag håller verkligen med. Jag skulle vilja berätta om ett rätt spektakulärt projekt och tänkande som verkligen är gränsöverskridande och som handlar om nya material. Och det var ju när Öresundsbron fyllde 20 år. Mm. Då anordnade Boverket en stor tävling bland stora konsultföretag och man frågade, det var en utmaning, jag tror man kunde vinna 1 miljon svenska kronor. Och då sa man att om vi skulle bygga Öresundsbron en gång till, hur skulle vi göra då? Och just också minska klimatavtrycket. Och då kom ju en fantastisk idé där om att man skulle kunna producera betongelement i havet genom att lägga dit stommar långt i förväg och sen tillförde man lite el. Och då skulle det kunna bildas ett mycket starkare material som heter kalciumkarbonat, om jag nu kommer ihåg detta rätt. Och det är ju som betong då och skulle vara fantastiskt starkt byggmaterial. Och jag tyckte att det var en helt fascinerande och fantastisk idé. Och jag vill uppmana de som lyssnar att visst ska vi prova detta. Och just de här nya innovativa idéerna där vi nyttjar vattnet som är där och de salter som är i havet då. Det är ju idén. Men också att skapa de här nya, att våga tänka nya saker. Våga tänka material som går att finnas inom gränsen för vad vi har här. Vi får vara medvetna om att vi har inte svaren här, men vi vill uppmana oss alla som lyssnar och som är här att vi vågar tänka på nya sätt. Men också använda gamla tekniker. I kombination med nya tankar. Det tror jag är en nyckel till det här. Vi har pratat om byggmaterial och sen har vi ett jätteintressant projekt som handlar om, som Kristina har berättat lite kort om. Det handlar ju om hur offentlig upphandling som idag är, det utgör otroligt en stor del andel av att när kommuner och städer bygger nytt, då går det igenom en offentlig upphandling. Och hur kan den offentliga upphandlingen vara en accelerator? Alltså en accelerator som ökar på ett cirkulärt byggande eller ett byggande som är hållbart. Den är ju ingressen till det här projektet. Och du kan jättegärna berätta, Kristin, men jag tänker att vi kan låta er här först. Hur tror ni att offentlig upphandling skulle kunna bistå där? Vad tror ni där?
Ja, jag tror att det har en viktig roll för att också faktiskt visa för samhället att kommunerna till exempel eller ja, på en offentlig nivå få in de här aktörerna också och som att signalera att vi är med på detta också. Mm. För jag tror det behöver uppmärksammas mer det här med återbruk och även kunna möjliggöra de här sätten att bygga på att tänka cirkulärt bara, rent generellt. För vi är så vana av en linjär modell, så jag tänker att det är en väldigt viktig fråga. Mm. Här är offentlig upphandling, då är det stora stadsprojekt, stadsmiljöer och förtätningar, kanske det är stora frågor. Det är, och så har vi den mindre skalan där vi har ett enfamiljshus. Mm. Så menar, vi rör ju oss i alla delar. Vi har en historia, vi mötte faktiskt det här gränsöverskridande samverkan. Vi hade ett möte tillsammans precis på båten här där vi möter en man som har varit med och byggt på åkermark 60-70-talet här i nordvästra Skåne och rullat ut villamattor. Hur bygger vi de nya stora möjligheterna för alla att få en bostad? Det handlar ju om en social hållbarhet här, att man har bostäder som håller för alla. Offentlig upphandling där måste ju också inbegripa detta. Att alla ska ha råd att bo där. Alla ska ha råd att vara där. Och jorden ska hållas i detta. Ja, och de ska trivas där. Det ska finnas plats för lek. Det ska finnas plats för trivseln. Annars är det bara Excel-filer. Maximera ytan du kan hyra ut och så trycker man in lite grönstråk som inte skapar någon trivsel. Och ventilationscheck på den. Så att det är många nybyggda områden jag skulle inte vilja sätta min fot där. Liksom. De är helt, det är bara pengarna som styr. Så då är vi ju ändå inte i mål 11 som vi ändå pratar om, att det ska vara en inkluderande, det ska också vara en hållbar miljö för oss som människor att leva och bo i. Kristina, vill du berätta lite om ert Interreg-projekt som just har den här ingressen med där offentlig upphandling bistår? Ja, det kan jag göra. Innan vi gick in i den ansökan så gjorde vi en handlingsplan för cirkulär ekonomi och delningsekonomi, så den finns på nätet. Så den kan man titta på där, och den finns också i en engelsk version. Och med anledning av det så gjorde vi också i den en analys av hur mycket pengar vi lägger så att säga på de olika upphandlingsområdena, och då visade det sig att vi la 27% av inköpsbudgeten på det här inköpsområdet som heter bygg och anläggning, och det var ju 10 gånger större än nästföljande inköpsområden. Så att det var ju väldigt tydligt var vi skulle börja någonstans, och sen gäller det ju då att också identifiera vilka områden där inom har störst klimatpåverkan till exempel. Alltså det handlar hela tiden om att försöka prioritera insatserna. Så det är något som är viktigt att göra. Sedan så vet vi ju att i Danmark så har man stort kunnande om detta, och man är drivande också inom regional, att jobba tillsammans över sundet här. Så att vi såg väldigt positivt på att gå in i den här samverkan. Och vi tänker ju också att vi behöver lära oss mycket om detta. Och till syvende och sist så är det ju ändå EU-lagstiftning som ligger i botten många gånger på våra system och så att det kan vara intressant att jobba direkt i ett internationella projekt för att just nå den här internationella nivån direkt när man tänker så att säga. Ja, men exakt. Och då pratar du samarbeten här ju som behövs. Vilka fler samarbeten behövs? Här är det på internationell nivå, det är på lagstiftningsnivå och det är ur en offentlig nivå. Men vilka ytterligare samarbeten behöver vi ha i den här regionen för att faktiskt lyckas med de här frågorna? Vi har en ny situation där vi inte möts lika lätt, lika fortfarande här. Det har ju pandemin ställt till det för oss, och det här är ju en ny tid som ska vara något nytt normalt. Vilka samarbeten ser ni inom det här som kommer att behövas? Ni från akademivärlden, liksom. Ni kommer från två olika delar med samma ämnesprofil, men ni har två länder som ni har läst i. Hur sker samarbete däremellan, som ett annat exempel? Bara att vi är här idag är ju ett supergott exempel på hur vi ska gå tillväga egentligen. Som du säger så studerar jag ju i Danmark och har ju fått väldigt mycket erfarenhet av hur man ska tänka
inom dessa frågor i dansk kontext, och sen har vi Kubele som stöd i Malmö högskola och har fått en del av hur man ska tänka här. Men i slutändan så är det ju egentligen samma tänk, och det är där vi ska komma samman. Men det är intressant att du menar att det ändå finns en gemensam grund, och grunden som jag ser det skulle ju vara naturen som är grunden, som inte ser de nationella gränserna. Den ser inte detta, så vi är ju i ett vi tillsammans. Vad ser ni som era de stora möjligheterna för oss här i den här regionen att ta det bästa från de olika länderna? Jag vet inte hur det var att studera kanske förr i tiden, men i alla fall vår tid här och nu, och där jag kommer ifrån som är då Malmö universitet och har läst mina 3 år, där har de ett stort driv och driver strategi för hållbarhetsfrågor och de här hållbarhetsmålen som är aktuella här och nu. Och där tänker jag att vi som studenter också får lov att vara väldigt fria i vårt tänk och tänka bortom gränserna. Precis som Kristina också nämnde, det här med EU-lagar och så som styr väldigt mycket, att vi i alla fall på en nivå där vi får lov att tänka fritt, gestalta fritt, om man säger så, med mycket hållbarhet i fokus, för att det är det som gäller nu. Och vi är ju framtidens kanske arkitekter och andra yrkesverksamma som bestämmer de här materialvalen och är med i de här projekten som sker både internationellt eller med stöd av EU och liknande. Så, jag vill egentligen gärna väva tillbaka till det första du sa och frågade Kristina om man kanske ska ha ett om man ska tala samma språk när det kommer till certifiering och förklaring av material, och direkt och Kristina förklarade att det kanske inte behövs. Samtidigt ser jag det som en problematik, för att de talar danska, 2, vi talar svenska, redan där har vi ju svårt att förstå varandra. Och jag anser också att vi begränsas väldigt mycket av politiska termer såsom vad är avfall, vad är återbruk, och bara ett exempel som avfall, när ett material väl hamnar i en container, att då klassificeras det som avfall och då kan det inte användas. Att vi istället kommer fram till gemensamma begrepp för vad som kan användas och vad som inte kan användas. Att vi helt enkelt skapar ett nytt byggbranschspråk sinsemellan. Och att avfall egentligen är en otroligt inbyggd resurs som vi har, och som också ska finnas möjlighet att förflytta i den lokala regionen vi är i, där den kan behövas. Jag tänker, vi har pratat om samarbeten, vi har pratat om samma språk. Tänker du, Jonas, som en privatperson, hur ser du samarbeten som behövs här i regionen? Du har ju säkert skapat ditt nätverk med människor. Kan du hitta bryggor över? Du bryggar ner till Frankrike. Finns det andra samarbeten som kan behövas? Och vad skulle du behöva för att få stöd i detta? Ja, som det ser ut nu så har vi ju ett community med, som det är, mycket, det är Sverige och Frankrike. Fransmännen är intresserade av vårt virke. Vi har ju mycket bra limträteknologi som de är intresserade av. Det funkar bra med deras hampakalk. Danmark känner jag till lite grann, för den första, han som lärde mig mura, det var en dansk ekoarkitekt. Han hade ölen i ena handen och sleven i andra handen. Jag har ju mycket god bild av dansk byggnation på ekoområdet. Jag har bott i en ekoby på Själland och så. Så att det är en del av min, ska man säga, uppfostran på ekohusområdet. Och att här har vi en gemensam jord vi står på som är ganska lika varandra. Fast i Sverige, kanske i norra, har vi lite mer av de trästrukturerna, och här har vi leran i de södra delarna. Om vi nu tittar på det här med hampa, så vet jag att där är ju folk, om vi nu tittar på den här lilla tårtbiten som jag är verksam inom, så vet jag att där är danskarna är igång och odlar också hampa. Så de skulle kunna leverera om vi sätter upp ett beredningsverk i Sverige, eller det finns ju möjligheter där att verkligen samarbeta och tänka regionalt och skippa det här med nationsgränser och sådär. Och sen kan man säga det också, ska vi odla hampa på den bästa jordbruksmarken? Hampan är en riktig överlevare, så den ska vi kunna odla på sämre jordar och regenerera jordarna också, lyfta dem. Precis. Så det blir win-win. Och sen kunna kanske till och med leverera till byggen i Danmark. Men vi har ju Ven som försåg Köpenhamn med tegel för
ett antal decennier, eller rätt med väl 100 år sedan. 100 år sedan tror jag tegelbruket. Så att vi har ju redan. Och där den ligger ju som en front med god åkermark och hur vi också använder vår åkermark till byggande. Jag hade en liten tanke här att även få in, vet ni om det finns någon, liksom, finns det något regionövergripande som håller ihop de här frågorna? Liksom inom kommuner som hanterar samarbeten och utbyten av byggmaterial mellan Danmark och Sverige. Är det någonting ni... finns detta liksom? Eller? Ja, vi har ju kollat upp det lite tillsammans. Mm. Jag känner om jag ska utgå från Danmark i alla fall, där jag har liksom varit och tagit del av allt möjligt. Så har vi ett gott exempel på bara en verksamhet som jag tror väldigt många i byggbranschen känner till, och det är Lendager Group. Som verkligen fokuserar idag på att binda samman sundet, så att säga, när det kommer till hållbarhetsfrågor. Hela hans verksamhet bygger sig på återbruk generellt. Ja. En väldigt intressant aktör som kom ut i branschen som nyexaminerad och inte fann det han sökte efter. Och då valde han att starta upp diverse fabriker. Ja, men han är en arkitekt som blev betong distributör eller med glas, och fick diverse fabriker som förnyade dessa materialen. Och nu har han ju tecknat avtal, vilket är jättebra, med olika entreprenörer i Sverige. För just det här att en avdelning kan, som den anser är ett avfall, är ju en annan avdelningskommuns resurs. Mm. Alltså att det är ju verkligen så. Det som jag tycker inte är någonting som jag kan ha till mig är ju någonting som säkerligen någon annan kommer att vilja ha. Och att hitta de här bryggorna här över, det är ju det vi behöver ha, och vi kan inte begränsa oss till inom kommunen kanske. Det tycker jag är ett jättebra sätt att tänka på, för att även när vi har haft olika kurser där vi har försökt implementera olika hållbara lösningar, då har man ju inte såklart försökt sträcka sig hur långt som helst med tanke på alla transportsträckor, men Översundet är ju en jättebra tillfälle där vi kan till exempel ta någonting som det finns i Köpenhamn eller i den regionen, som till exempel golvplattor som låter dagvatten rinna igenom, alltså dagvattenhantering. Vilket jag tror är också en fördel att kunna tänka lite utanför boxen, om man säger så. Men samtidigt också håller jag med om att man borde omfördela det som finns. Och att avfall inte är något negativt, utan en resurs. Ja, och att vi gör positiva avtryck istället för negativa avtryck, så att säga. Vi ska runda av lite här. Vi fick den här frågan från publiken, Charlotte Hegerstad, som undrade just om den här möjliga samarbeten. Vi tackar jättemycket för de här frågorna. Jag tänker så här, vi ska köra en liten avslutande fråga. Hur skulle regionen kunna jobba vidare? Och då tänker jag att ni i era roller, vad kan ni göra för att stödja system? Alltså, utifrån er själva, vad kan jag göra? Vad kan du göra? Vad kan vi göra tillsammans? För att just stödja de här och hitta system framåt. För vi tar med oss det när vi befinner oss i det här skeppet, Ship of a New Story, framåt. Så jag lämnar över här. Ja. Tack. Jag tror jag har ett gott exempel som också är i linje med det här ämnet. Och det är att kunna komma på och fram med idéer som kan främja till exempel återbruk. Och kunna implementera dessa i våra regioner. Och då menar jag att kunna lättillgängliggöra detta för att kunna dels ge det till de i byggbranschen, men också skapa en typ av medvetande i detta där det faktiskt efterfrågas också. Mm. För det behöver efterfrågas, det behöver hanteras, de här materialen lagras etc. Så jag tror på att där vi kan komma in i bilden i nuläget som nyexaminerade, är att kunna komma med verktyg och skapa denna grunden tillsammans. Kort och gott. Nej, men tack. Bra. Ja, någon vill? Kristina, du poppar. Ja. Om en fantastisk arena för möten som Helsingborg skapar nästa sommar. Och då är det i fråga om hela juni, 5 veckor nästa sommar.
där vi skapar fantastiska arenor och vi har gjort många testbäddar och vi visar upp väldigt mycket av de innovationer som staden har gjort, inte minst inom cirkulär ekonomi och cirkulärt byggande. Så jag vill hälsa er alla välkomna till vår City Expo som heter H22. Och ni är, eller vad heter det? H22. Ja, tack Kristina. Välkomna. Mm. Jag hoppar på här. Jag tänker också att det är viktigt att använda de syntetiska materialen eller ersätta de syntetiska materialen med de mer organiska. Mm. Där vi har de här möjligheterna att göra det vi har haft uppe, hampa. Mm. Jag själv står för ullen och samlar in ull och jag tror på de här nya materialen. Så där står jag jättemycket i de här, att testa de här. Och det finns ju möjligheter då på H22 eller i andra sammanhang. Och konkret tänker jag ut och prova det och våga. Ja. Mm. Vi har ju gått lite på pumpen med alla dessa oljebaserade kemiska material. Vi har allergier, vi har astma, vi har massor med grejer. Så att det är dags för en renässans nu, att plocka russinen i kakan. Alltså. Mm. Plocka, sen vissa ställen där måste man ha betong. Mm. Andra ställen måste du ha diverse komplexa kemiska material, för det finns kanske inga, när du gör en livscykelanalys eller när du ska se om det är ekonomiskt görbart. Men, och hållfastheten, hållfasthet i många sammanhang kan det ju såklart också vara det. Mm. Så att, men du, lite åter till frågan som är avrundad. Vad tänker du att du tar med dig ut framåt för att gynna ett samarbete här? Vad vill du bidra med? Alltså vi bidrar med kunskap. Mm. Det är det vi gör. Mm. Nätverksbyggande. Mm. Vi har ju, och så det här med, vi tittar mycket på carbon footprint, för vi vet att byggbranschen är en stor utsläppare. De måste få igång sin cirkulation av ämnen, material. Vi tittar också på det här med bevarande ekonomi. Alla pratar cirkulär ekonomi, men du ska ha in energi när du återvinner och fraktar och gör nytt. Det huset jag bygger, väggen är garanterad i 100 år. Man har gjort tester på Chalmers på plattan. Den har sin funktion upp till 200-300 år. Där slutade den här testmaskinen att fungera. Så att vi kan bara flytta det vidare. Men att det ska hålla över tid. Det är ju det som ligger över i hållbarhetsbegreppet. Ja. Så tänker, vad tänker du ta med dig? Vad liksom vill du föra framåt för historia här? Jag känner, och det är förmodligen det största jag har fått lära mig och vill ta mig vidare. Ta vidare sedan i yrkeslivet, och det är att implementera cirkularitet när det kommer till våra tankar. Att även våra tankar ska kunna vara förnybara. Ja. Och det är det jag känner som student, akademiker, aspirerande arkitekt, att redan börja i studiestadiet att forma tankar kring att de ska vara förnybara, att de ska vara ombytliga, sätta krav på institutet om att de ska implementera betydligt mer hållbarhetsfrågor i vartenda projekt som ska göras. Mm. Och det kommer i sin tur också bidra till, kanske om 2-3 år, att det finns att de lägger mer vikt på hållbarhetsfrågor i projekt. Och då kommer vi producera betydligt mer förberedda aktörer när de väl kommer ut i marknaden. Så egentligen så handlar det för mig om att ändra tänket, skapa cirkularitet i tankar. Jag skulle också snabbt vilja lägga till en hjälpmedel för det. Ja. Det tror jag också kan vara våra referensprojekt som finns, som Kristina nämnde med pilotprojekt till exempel. Ja. Men också att ta det från pilotprojekt till alla projekt inom ett företag. Och även att här också kunna visualisera, vilket vi också arkitekter får lära oss i vår utbildning. Mm. Att kunna visualisera återbruk och rent sagt hållbarhet. Ja. Och kunna liksom nå ut till de som ska bo i de här nyprojekten eller nybyggen. Att okej, det är ändå schysst att bo i ett återbrukat projekt eller liksom ett projekt med hållbarhet i att gå från att det kanske ska vara att man testar, men att det faktiskt också går att flytta den här betongväggen och att jag kommer att må väl i det här huset. Verkligen. Kristina, vill du ha några ord till där? Du vinka. Vi rundar av här. Ja? Du håller med. Precis. Nej, men jag tycker att det har varit en väldigt givande diskussion och det var roligt att det sprudlar på alla håll. Och inte minst bland våra yngre här i panelen. Det känns väldigt bra för framtiden, tycker jag.
Vi gör så här att vi tar med oss själva fortsatt på den här färden och tar energin och flödet och tankarna med oss och säger skepp ohoj helt enkelt och tackar och seglar vidare här på Öresund. Jonas ska säkert hem och bygga och vi andra ska lite andra saker också. Så att skepp ohoj, tack så mycket. Hej. Hej då.